Genom denna nyhetsmorgon har vi njutit av körsång. Körsång är en folkrörelse i Sverige. Det sjungs i buskar och snår. Du sjunger i kör. Vad händer också i dig när du sjunger i kör? Ja, jag har haft en liten paus nu och då händer det att jag saknar det förskräckligt. Nej, men det blir någon slags meditativ, renande känsla faktiskt. Man får lite hybris också. Man tror man sjunger bättre än vad man gör. Men man, och det är ju trevligt. Man får ju inte mäta sig där, för du är så liksom prestationsinriktad. Martin, hjärtligt välkommen. Du har varit muck här med en gång. Ja. Ja, men det, en av funktionerna är väl det att oj, man ingår i ett sammanhang och man blir lite bättre än man är normalt. Då. Det låter bättre och sådär. Så blir man glad. Det är precis vad som händer. Om du som individ sjunger själv och hör hur det låter, så kanske det finns ju forskning på det här nämligen. Ja, men man har haft en person som sjunger själv och så spelar man in det låter så halvbra. Sen så spelar man in samma person, isolerar personens ljud när man sjunger med andra. Det är som två olika personer, alltså hjärnan har ett sätt att anpassa sig så att man sjunger bättre. Man är inte bättre än man egentligen är, för man är ju faktiskt så bra som man sjunger. Det bara, man hämmar sig inte. Utan, och mitt i det där så kan det också uppstå en sorts magi. Emergens, heter inte det? Emergens? Ja, det när allting liksom kommer samman i liksom en enda... Flyt, kan man säga också. Ja. Nej, men det händer ju någonting. Det händer någonting biologiskt med människan när man sjunger tillsammans. Så det är därför ungefär 1 miljon människor bara i Sverige håller på med det. Och det är någonting som jag upptäckt för många år sedan, någonting jag brunnit för. Inte bara musiken utan också hur den för människor samman. Ja, och jag måste säga att jag studsar till lite. Jag har liksom klubb Kid Out Martin Olinsky har nu blivit någon slags svensk nationalkörledare här. Det skulle jag inte vilja kalla mig. Det skulle nog väldigt många slå bakut. Men det jag däremot brinner för, det är musik och det är teknik. Och jag älskar när människor kommer samman i olika sammanhang. Och när jag har varit med i ett stort gäng, bland annat Fredrik bakom mig som ni kommer se, Fredrik Berglund. När man kan med hjälp av teknik använda musiken för att föra människor samman, vilket är precis det vi försöker göra. Men du är ingenjör, gammal KTH i botten, eller hur? Ja, jag älskar att skriva musik och göra musik och jag älskar teknik. Mm. Jag har en tes som vi testar på det. Mm. Om man har sjungit i kör tillsammans, då krigar man inte mot varandra. Inte samtidigt i alla fall. Nej, men det finns någonting som säger att körmänniskor är oftast väldigt glada människor. Det händer ju någonting, att det är ju den yttersta formen av samarbete när röster smälter ihop i en fantastisk harmoni. Och jag har väldigt svårt att... Jag tror att väldigt många krig, väldigt mycket konflikter skulle undvikas om mer förstår vilket starkt verktyg det här är. Mm. Kan vi lyssna lite hur det här låter till körsång? Mm. Ut i vår hage där växa blåbär, kom hjärtans fröjd. Vill du mig något så träffas vi där. Kom liljor och akvileja, rosor och salvia, kom ljuva kryssmynta, kom hjärtans fröjd. Hjärtans. Det är där sjunger man hjärtans. Jag brukar sjunga hjärtans då. Men... Det är att sjunger saliveja har jag alltid funderat på istället för salivia. Jag tycker det är en skandal. Alltså. Ja, jag vet. Ja. Men alltså, vad är... Det vi fick bevittna här, det var då mannen som var längst fram och vevade så vackert. Han heter Fredrik Berglund. En av de många som varit med och startat det här initiativet som är We Are Voice. Det vi brinner för är att digitalisera körrörelsen. Och vi hade en konsert på Friends Arena och det har bara exploderat sedan dess. Nu har vi en app som har över 500 körer. Som... Det är väldigt diffust, en app 500 körer, digitalisera, men vad menar är... jag det? Ja, bra. Vad jag menar med det helt enkelt är att alla vi som älskar att sjunga tillsammans kan samlas på ett ställe. Man kan skapa sin grupp för sin kör och i den här kören så får man tillgång till massa musik. Man kan ladda upp sin egen musik. Men känns musik. Så, åh, vad ska vi sjunga i den här terminen? Jo, vid det här. Här har du en lista. Liksom, välj bara. Alla olika... Ja. Du kan få arrangemang och du har arrangemang, du har både arrangemang och tips, du har separata stämmor, du har noter. Eller så kan du köra ditt eget material om du vill det och ladda upp det. Så här har vi liksom dels allt det samlat, men sen har du också möjlighet för alla att kunna prata med varandra. För körsångare och hitta andra körsångare, körledare. Alltså vi skapar det här nätverket som vi ser att folkrörelsen behöver. Och det här gör vi ju inte själva, utan vi gör det tillsammans med olika körförbund, utbildningsförbund och så vidare. Som alla brinner för att föra samman människor. Och vad som hände nu var att nu började alla ligga på sig och säga att det här har varit fantastiskt nu under våren. Men vad gör vi under sommaren? Och då så
tänkte vi, okej, hur gör vi det? Men då skapar vi en öppen grupp för alla som heter Körsommar, som finns in i appen. Och där började komma in en massa körsångare. De får tips och tricks ifrån körledare, vokalgrupper som Riltons vänner som vi såg här. Man går dit och så... Det handlar också om att träffas tillsammans då, eller ha uppträdanden och sådär. Alltså, vi skapar ett digitalt mötesplats för en kör. Att kunna träna och komma ännu bättre förberedda till sina fysiska möten. Så att det ska inte utesluta, det här ska inte ta bort det som handlar om att människor träffas, utan det ska göra att när man väl träffas så blir det mer kvalitativt. Det fördelen där med att man har då notpappren kanske också i, betyder det att man inte, där, ja, jag glömde, det kommer inte finnas längre. Nej, men, har sin telefon med. Jag är ju lite så här digitaliseringsintresserad, så jag ser ju någonstans att folk kommer fortfarande vilja ha papper, men det är ganska skönt att ha allting samlat i en telefon eller i en läsplatta eller vad det nu kan vara. Så det är det vi har jobbat med, både lösa rättigheter och se till att alla får rätt pengar och att alla får tillgång till detta. Körsång är som bäst när den sjungs i tunnlar. Mm. Har du sjungit i en tunnel med kör? Jag har sjungit mycket i en tunnel, både själv och med kör. Visst blir det bra? Alltså det är lite olika. Ibland får du det här, den nu grönska det, ja. Sånt är ju fantastiskt i en tunnel. Hiphop är inte lika bra i en tunnel då, men om vi ska liksom, klassisk körsång är det. Men det är också det här att körsång är ju det vi hör här, men det kan också vara poplåtar som man sjunger i stämmor och allt möjligt. Ja. Det har jag ingen sett hur brett det är. Liksom, du har ju vilken BVO-låt skulle passa bäst som... Den finns faktiskt inne i appen nu. Det är en låt som heter Chariots of Fire som är lite gospelaktig. Så där har jag lagt på lite sång. Mm. Ursäkta att jag sitter och tittar lite bakåt här, men Jonas Wahlström är här med massa djur. Man kan aldrig riktigt lita på honom, så jag undrade om det skulle komma en orm in här bak ifrån plötsligt. Så jag tog nog. Ja, den risken finns. Jag är också lite nervös här. Ja. Ja, men det här med tunnlar, så om det står i appen, vi ses i den där tunneln, kom dit och sjung med oss, då skulle jag gå dit med en gång. Så håller man bara upp en skylt så här. Så kallar man tunnelkören, det är Gråbos tunnelkören. Varför eller något inte? Sånt där. Ja, jag är på det. Och det kan man skapa en grupp och så kan man skicka en inbjudan till alla sina vänner och säga, ska vi köra Gråbos tunnelkör och sjunga lite Beatles-arv tillsammans? Ja, då kan man göra det nu. She loves you, håller man upp där va? Så kör man. Ja. Martin, ja, vad roligt, jättebra idé. Och vi ska självklart också då avsluta den här sändningen så småningom med ett ytterligare skönsång. Nu ska det bli. Ni kanske är på också, eller vad säger ni? Ja, hit med en tunnel bara. Ja. Vi kan se så här. Vi kollar vad vi kan ordna. Ja.